Hej och välkommen till ett nytt avsnitt Farming Simulator. Jajamän, hej ho. Jamen. Fullt öst, tror jag. Ska du samla upp eller vad tänkte du göra? Ja, jag måste åka och tömma den här först bara. Är det gräs i eller? Nej. Nej, det är det här höet eller vad man säger. Ja. Och grisarna behöver ha. Halm kanske det. Ja. Frågan är, kan man tippa det där så räknas det som att den kommer in eller? Kommer in. Eller till deras... Ja, du lägger det i båset liksom. Mitt emot. Gör du? Ja. Hur ser det ut hos kossorna då? Nej. Jag tror hjullastaren. För vi måste ha gräs till fåren också, sa vi. Ja. Ja, det måste vi klippas. Det är slut. Kommer först upp med hjullastaren till grisarna. Och sen så kör den ner till kossorna och fixar där nere. Det har varit jävligt mycket. Oj. Nu har jag tagit halva fältet här. Ja. Och den här vagnen är full. Ja. Det blir fruktansvärt mycket av det där. Och i skördetröskan med tömde jag 2 gånger tror jag på det lilla fältet. Ja. Men undrar om det där som kommer ut också påverkas av att vi har kört med... Ja, jag vet inte riktigt. Nu ser jag att jag har fel zon. Eller fel inspelnings... Jäklar, vad tungt det går upp för backen. Så, nu är det rätt. Då står det gamepapperna där. Går det tungt upp för backen, säger du? Han på fält 12 är nog färdig nu, ser det ut som. Nej, ett vart till ska han köra. Nu är han klar. Ja, han är inte färdig väl. Han är inte lite kvar. Det är tänt. Nej, det var inte han. Det var någon annan som var färdig. Ja. Vet inte vem. Jaha, var den satt igång först, va? Ja, skördetröskan måste det vara. Ja. Jag har inte undrat att det var trögt för backen. Du tog ju värsta backen. Det känns som att den går fortare än att köra ut. Aj då. Ska vi se, ska vi tippa här inne i båset menar du? Ja, och ta den som är längst in där. För då blir det precis mitt emot. Och så är det bara backe bak, längst bak. Är det här den här som man måste så här, köra framåt och tippa? Jag vet inte. Eller alltså, det kommer bli så här fullt. Det måste man ju göra med allt, eller så. Turn on lower, unload here. Sådär, det är bra. Eller hade du mer? Jag ska sprida ut lite. Nu är B1 klar, vet du. B1. B1 och B2. Men det var inte slut. Lite till kan du klämma över det här. Bra. Så, och vi kör upp resten. Ja, men. Ska jag byta traktorn? Det låter bra. Nu har vi att så och sånt kvar, eller? Eller vi har att... Ja, vi måste plocka upp först innan vi kan så. Okej, men på de andra fälten så har vi sått, men... Jag vet inte hur det ser ut. På den du skördade nyss. Vad skördar vi där? Ja, det måste ha varit barley och sånt här skit. För det var en sträng efter då med, va? Ja. Ja, det ser jag. Här måste vi köra upp den med. Nej, men. Ser det ut på... Så kör vi sojabönor sen då. Ja, men jag tror vi har det på stora fältet. Hur ser det ut på 16? Vilket det där? Ja, det vet jag inte. Jag typ skiter i det där fältet för jag tycker det är så trärligt för att det inte blev bra. Vi måste köpa den där rullen. Mm. Jag har köpt en rulle, jag har fixat typ. Ja. Men jag tror inte det har varit riktigt ordentligt i alla fall. Jag fattar inte riktigt hur det funkar. Aha. Stopp. Och så skulle jag byta traktorn. Herregud, vad strå de ska ha.
Ja, lite till. Sen måste vi fixa vatten till grisen också, ska jag göra. Mm-hmm. Så. Ja, och den där jäveln. Är det färdigt förresten där uppe, ser det ut som? 16. Ja. Det är gult i alla fall. Ja, då så. Nu kör vi upp skördetröskan dit. Oj, så, kör. Herregud. Just det, om vi skulle sälja barlet så snart som möjligt. Nej då. Ja, det kan vi lika gärna göra. Bli av med skiten. Ju... Eller, ja, inte så mycket. Eller så, allting så här går ju till grisarna. Egentligen. Ja, just det. Mm. Så att det är ju asbra att ha allt möjligt skit. Sådär. Mm. Det var inte så mycket ändå. Vi har bara 6000 någonting. Ja. Sen har jag en vagn också som är någonstans... Ja. Ja, den röda vagnen är full nästan, tror jag också. Jaha, du. Men det är där man egentligen skulle ha en silo för varje grej uppe hos, hos grisarna. Mm. Vi köpte, laddade vi inte ner sån mod med... Ja, som gjorde så att man blandade i så det blev en mix, bra mix, tror jag. Nej, ja, jag tänkte att en silo som man kunde ställa en silo där uppe. Jo, eller så vi har ju en som är färdig mat som vi köper direkt ur. Men sen vet jag inte, vi har väl portabla, tror jag också. Mm. Ja, jag hade tydligen, det var tydligen att Kaiko här som hade satt en sträng med typ barley och sen resten raps, tror jag. Jaha. Jaha, 554 prenumeranter. Det börjar stiga nu. 600 special istället, tror jag. Ja, nej, det får vara 500. Nej, men att vi... Det ska det vara. Det kommer lite sent. Precis. Det är så när man jobbar och har sig. Men jag fick reda på av min chef idag att troligtvis efter 1 september så jobbar jag tvåskift med helgen. Så då har jag ju friveckor och skit. Så nu, ja, ni byter och håller på. Ja, men nu handlar det om att en... Ja, men en CNC-maskin kastas ut. Så då så går vi in, då flyttas vi över till en maskin allihop liksom. Så. Ja. Då blir vi lite över. Så det blir asskönt att jobba två skift med helgen. Jag är trött på natt nu. Mm. Så, nu skulle jag ha den där traktorn. Jag lägger den där oansvarigt som jag är. Jaha. Och så ska jag åka och hämta vagnen. Nu är det mycket grejer som man inte kan sätta på de där och göra. Och samla upp och sådär. Men kan man kan inte göra det, eller? Jag tror inte att det ligger ju så konstiga... Pröva, men jag tror inte det. Skulle vara skönt. Ja. Vi är så jävla lata, vi vill ju bara vara så här, åka runt och lalla och göra det som är nice liksom. Oj, den här måste vi tanka. Alltså? Bara 79 liter kvar. Är det rött eller? Ja. Ajaj, det är inte bra. Alltså, kossorna har inte ut alls mycket. Grisarna, även fast de är ju väldigt mycket fler, men alltså de träller så jäkla mycket. Ja. Korna. Vad ska jag säga nu då? Vet jag inte. De känns som de inte växer så fort. Nej, men det handlar, alltså det är väl att det inte är så många. Nej. Att det måste vara rent och de måste ha mat och... Tomt in här, ja, bra. Jo. Ska vi fylla på?
Jaha. En sån. Den var nästan fullt igen på det här. Jaså. Jäklar vad den drar diesel. Den har redan gått ner 2 liter bara på den här biten. Ja, den är en stor motor i, vet du. Törstig jävligt. Mm. De där små fläckarna kan vara kvar. Det är inget. Och sen så skulle jag till nästa fält och fortsätta. Vadå, det kan inte vara fullt igen. Oj. Vadå? Jag fick för mig att det var... Att det gick i 2 skopor med grejer i den här mixvagnen. Men tydligen så är det då... Var det men, med traktorn? Ja. Vanliga traktorn? Kanske. Nej, den var det väl massa. Jag kommer inte ihåg. Men den stora skopan är ju... 6000, va? Kanske. De små är väl 1,5, va, eller? Jag vet inte. Jaha, då får jag tömma ut den här skiten någonstans för att kunna rensa upp det. Vi kör upp den här. Häll i det i alla fall, kan man inte göra det? Ingen aning, kanske man kan. Kia. Nej. Nej. Jag skvätter till en liten... Vad då? Det gick inte ut alls mycket faktiskt. Nej. Hej, får vi ta med det här då och så får vi ta reda på det. Har vi inte en sån där förresten? Windrower heter det, va? Det har vi inte, va? Jo, en sån här som snurrar runt gräset väl, eller? Nej, så att det snurrar ihop det. Nej, det har vi ingen. Det är bara en sån som vänder på så att det torkar. Mm. För den måste ju, en sån som snurrar ihop det tillsammans borde ju funka på det här med. Ja. Stopp. Nu kan jag sätta på den där. Det här något där. Ska vi så svajbanor som vanligt? Ja. Det är där vi tjänar pengar på. Bra, sen skördar den. Skördaren brukar vara bara hoppa ut ifrån första bilen och så hoppa teleportera. Ja. Kom och den. Den ligger först i lastan. Här ligger det gräs i början. Du behöver verkligen... större grejer nu, känner jag. Ja. Där, för jag vet inte vad det är. Vanligt gräs. Hur var det här då? Open silo. Bunker silo was opened. Är det nere vid korna, eller? Ja. Jajamän. Just det, han byter lite på aggregatet när man kör olika grejer. Det är lite fränt. Ja, okej, jag har inte tänkt på. Nej. Fuck. Så jävla nära på att det skulle bli bra. Okej.
Nu rullar saker lite så här. Nu är den här full. Ja, men det blev ingen bra blandning så jag måste tömma ut allting. Ja, vart ska vi hälla då då? Ja, det är borta på andra sidan utav den här silon tänkte jag. Det är där jag tömt allt annat sånt skit till. Undrar om man häller ut dåliga blandningar där och det är olika mycket så borde man ju kunna få till det till slut ändå. Har man plockat upp eller, ja, men något? Grejen var den han tömde det översta bara först. Aha. Så det tip side right. Ja, men jag tror inte det kommer komma det materialet. Jag tror det kommer komma det där som är den här stora högen som är här. Det här ljusgröna kommer komma nog komma först. Jaha, den gör så. Mm. Och sen så kommer nästa grej. Så får du väl köra fram om den där är tom på det där. Frågan är hur man vet vad som kommer. Ja, men jag tror det översta som kommer först. Mm. Eller vad fan. Det ser likadant ut. Vilken mätare var det där? Gräs, tror jag. Ja, men den översta eller... Ja, den översta. Ja, ja, då var det samma material som den som förra högen. Ja, det var fullt bara såklart. Ja. Nästa kommer inte vara den där. Jo, det kommer det, visst det. Och det är den sista jag vill få ut för att det tror jag för mycket. Mm. Nej, det där varit en mer sån där en hög, va? Ja, vad fan. Men är han tom den översta mätaren? Nu är den tom. Ja. Det här blir fint. Ja, får rensa upp här. Kör du på vänster sidan? Jag är inte på vägen. Jaha. Nej, men... Har du? Vad händer nu? Den fastnar. Skulle komma och lyfta den nu. Nu är det 100% sån där. Då kan du ju... Nej, den där, för det. Nej, där måste vi tömma ut. Men töm ut lite bara. Sen så trycker du på kontroll igen. Så forcerar du och stänger av. Stäng av. Ja, ta lite till. Så. Ja, oh, har jag fått en ny Snapchat, men. Oj, sväng. Så. Ta det andra nu, se hur mycket det blir. Fan, jag vill bara få ta på det där. Så. Jag skulle vilja ha den där Better Steering modden. Mm. Det måste ju funka bra på den där till exempel. Ja. Det är bara att vi installerar. Hur ser det ut? Lite mer av sån här brunt. Mm. Vi kör bort hit bort. Jag orkar inte hålla på och ta upp det där jättelilla. Nu får jag använda den där andra högen som är här då. Oj, eller? Shit. Ja, just det. Där borta är den höga. Jag ska se lite hur det ser ut på de andra. Just det, den där skulle jag ju tömma. Vi ska inte ha mer... Ja, någonstans eller halma. Why? Bara grisarna. Korna behöver inte ha, eller? Nej, de har ganska mycket kvar. Mm. Ja, det kommer ju bli 10 last till i alla fall, minst. Ja, det låter bra. Det kanske blir så att vi tar ner en hit. Ja, det kan vi göra. Nu är GF här, vilken är det då? Är det skördan? Nej, det var den här.
Bra. Var ska han nu då? Han borde åka till 19. Nej. 16. Kommer bli färdigt först. Jag stämmer lite på mig själv att jag inte kör på vägen istället för på bara mitt över fält och skit och. Ja. Ja. Men är, säger han att han är färdig ändå eller är det fullt? Egentligen så borde vi gå in mer för och, liksom, och köra mer så. Och sen ha så att ja. Vi måste stänga av motorerna. Mm. Och sen, det skulle faktiskt vara lite coolt att göra så här med attachment. Att man måste gå ut och liksom koppla loss. Mm. Lite mer sånt. Det händer lite mer då. Mm. Så. Och så ska jag fortsätta ta med den där någonstans. Där. Då ska vi faktiskt tacka för oss. Ja. Ja. Idag har vi gjort mycket och ingenting. Ja, jag har typ suttit i jullastaren hela tiden. Så att. Ja. Yes, men tumma upp klippet om ni gillar det och kommentera om ni vill. Så kommenterar vi tillbaka om ni skriver något roligt. Och ja, precis. Och kolla på, följ oss på Instagram och på Facebook. Ja, och Snapchat. Ja. Överallt heter vi gamepapporna förutom på Instagram där heter vi gamepappor för det finns inte gamepapporna. Yes. Vi hörs och ses. Hej då. Hej.